Margot Ekonomi, det var Stefan. Hej Stefan, det här är Vakna med Energy, radioprogrammet som ringer till dig. Hej! Hej! Hej Stefan! Nu ska du lyssna noga här för att du ligger live i radion och vi har fått ett mail från en av dina anställda. Hon heter Sara. Vi älskar Sara. Jaha, okej, okej. Okay, hon har ett meddelande till dig som vi ska framföra, så lyssna noga nu. Okej. Okay. Hej! Du tar omvägar och svängar så fort det kommer till pengar. Medan du springer på gröna ängar. Hon har typ inte ens råd att tanka. Själv är du värsta Joakim von Anka. Det här är ingen bön, hon vill bara ha lite högre lön. Inte PGA, hennes kön. Ja, Sara har mens, men även hög kompetens. Kom igen nu, det är hennes plånbok det bränns. Kan du bara höra, hon har fått mer att göra. Men ingen mera cash. Hon har ingen stash. Hon sitter varje dag och pular med faktura. Men tro inte att Sara du kan lura. Var lite skön, ge Sara högre lön. Ja visst, var lite skön, ge Sara högre lön. Du bestämmer lönen, det är du som har valt. Vi slutar inte förrän hon har fått bättre betalt. Var lite skön, var lite skön, ge Sara högre lön. Var lite skön, ge Sara högre lön. Ching, ching. Stefan, ayo. Bling. Hur känns den här löneförhandlingen? Ja, det känns ju som man har hamnat lite i underläge. Stefan, kommer du höja Saras lön? Var lite skön. Ja, hon har ju oddsen på sin sida nu. Ja, men bra. Ja! Och visst är hon en duktig anställd? Hon är extremt ambitiös. Hon och hon har ju fått mer att göra. Så att, du, kommer du sätta dig ner med Sara nu? Ja. Ja, men bra Stefan! Inte om ett år. Du sätter dig ner idag. Ja, förlåt, krav på den här veckan. Den innan här veckan är slut. Viktigt. Vi kommer följa okay. upp det här. Stefan är skön. Han ska ge Sara högre lön. Stefan är skön. Han ska ge Sara högre lön. Tack så mycket för att du var med i Vakna med Energy, Stefan. Och lycka till med den här förhandlingen då. Du som lyssnar, vill du också ha högre lön? Maila oss. Maila oss. Vi löser alla problem. Vi är hemsidan energy.se. Det här var Energy Rap Attack. Boom! Bam! Var lite skön. Var lite skön.